Det var en gång en liten pojke som hade fått lära sig sina föräldrar att det är ofint att prata om sina toalettbestyr. Han hade alltså fått lära sig att man inte ska berätta när man är kissnödig, utan att man istället ska säga jag måste sjunga. Så kom det sig en dag att den här pojken skulle sova hemma hos sin mormor. Och så blev han såklart jättekissnödig under natten. Och då så knackade han sin mormor på axeln och väckte henne och sa mormor, mormor, jag måste verkligen sjunga. Och hans mormor som var trött och gammal sa nej, du ska inte sjunga nu, det är mitt i natten, du får somna om. Och pojken fortsatte knacka och sa mormor, mormor, jag måste verkligen sjunga. Och hon sa mormor är gammal, nu får du skärpa dig liksom, nu får du somna igen. Och så tredje gången när han nästan får börja gråta så knackade han på mormor och sa mormor, jag måste verkligen sjunga. Och då sa mormor, om du nu måste sjunga så får du göra det lite tyst i mormors öra.